Jag menar ledstrips i luftintaget liksom. Du vill ha olika färg på dem. Alltså taxibanelamporna ser nästan lila ut. Ja, det gör de. Fan mig. Nej, man tack så. CSR 01, ta banan. Klockan 10:06. Ormus städbolag 02 tar banan. Trean tar banan. Julgran har blivit av DCS nu. Ja, det kan jag. Nav 2. Ja, rot 1 startar så kan ni starta typ 15 sekunder senare. Ja, fattat. 3 antar banan. Ja, släpper bromsen. Släpper bromsen. Att ni har ojämn vikt på vingarna och att det kommer märkas av direkt som ni där för hjulen. Motorpådrag. Så på tre. Släpp också. Och då. Repetera Airfix. Det är upp, vi kommer från solen. Vi gör oss i solen, ja. Mm. Kan inte ni den gamla Adam Gulsången? Nej. Jag kan just det, ni, det är inte huvudstadsjakten. För det är det. Då är jag slå på luftbromsa lite. Nej, Cesar Grön är ju mitt förband, va? Något annat förband vill inte ha oss. Ja, jag passerar. Jag låg på zonen lite för länge. Får man använda de där luftbromsarna? Jag gör det! Eller rätt sagt, jag gjorde det fram till en sekund. Lite EBK här, det kommer ifatt vision här. Gör så. Ja, 540 ungefär. Ja, där ligger det. Jag gick upp här. Passerar. Det här är till dig, Tia flickan. Ja, jag ser det. Jag kommer upp på din höger sida där. Vision. Oj, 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 hittar man nära. Det är så nära ut. Får falla tillbaka lite igen. Nej, jag tänkte, det var du som drog förbi, va? Ja, jag petade förbi den lite där. Lite grann. Fucking dragster liksom. Ja, jag släppte lite. Du kan nästan göra en S-sväng för då blir det bra. Alltså när vi körde första Viggen uppdrag från den här Red Flag-kampanjen. Vad har hänt? Varför gör vi inte det?
blåser mycket idag. Jag tycker jag är enorm av det. Det skulle vara det att du inte har trimmat för obalansen. Okay. Just det, kanske är det. Trimma inte med återfluten på var. Men vad var det om du hade autoskutten på två sekunder, va? Så är det en timman. Ja, visst. Men jag vet inte om det var i rollled eller om det bara... Nej, det är nog bara... Det är utåt. Är du igen hos pappen? Nej, inte riktigt. Men det är liksom någonstans. Ja, vi är inte där. Men vad är det som är kring klockan tre? Ja, han ligger klockan 11 för mig. Skit upp. Pappen ligger som klockan 3. Vad sa du? Jag kör förbi där. Du ligger som nummer 3 i kön. Ja, jag ökar lite grann. Brytpunkt om 4 mil. Lid ligger som nummer 2. Det är 37an som har det. Ja, precis. De säger bara. Det känner jag håller typ 5.75 eller något sånt. Så här blåsar på lite grann. Ah, okay. Jag tror jag är ungefär din femma, kanske tre kilometer bak. Jag tror vi har målen, har precis lämnat hamnen, fortfarande i själva bukten. Ja, skripa och visuellt på dem. Då föreslår jag att vi ser till att de inte lämnar bukten då. Jag är vänsterhänt så jag tar den vänstra. Jag har fattat. Shurer är högerhänt så han tar den höger. Puffin och Skippy, ni får ta liksom chanserna som kommer nu. Avvakta med anfallet tills ni ser hur det har gått för oss och håll utkik efter fientligt flyg. Ja, precis. Ja, ja, men det är det jag menar. Efter de har gjort stenen så... Ja. Jag tänker komma in från vänster. Jag tänkte att jag ska inte överflyga de här luftvärnspjäserna där. Jag uppfattar att Shooter tar samma beslut. Och det innebär att jag tar den bortre och du tar den främre. Ja. Om jag tänkte rätt nu. Jag tar den närmare. Walkman är på. Dyker ni in för anfall nu? Airfix anfaller. Jag vet inte om jag... Jag tar den andra ubåten i alla fall. Jag tror du ryker... Nej, jag tror du missade. Han rör sig fortfarande. Ja, fuck. Vi får nog koncentrera oss på ubåten. Ja, Skippy tar samma ubåt som FX. Det var bra träffar. Frågan ändå räcker. Sen tar de ju säkert mer än... Han brinner! Ubåten brinner. Fortsätter anfall mot brinnande ubåt. Skippy går in mot första ubåten. Ja, uppfattat. Dubskipper kommer hata mig efter det här. Han spelar ju bara baseballspel efter. Har du ett sväng? Ubåten verkar död i vattnet. Min ubåt alltså, men vi får se.
Den andra ubåten ni inte träffade, sen är den inte träffade. Fan, det är så typiskt. Alltså, innan jag övat varenda jävla ubåt, jag bara liksom... Puff, träff. Ja, det är samma här. Tre går mot första ubåten också. Första ubåten borta. Är den? Ja, nej. Båda ubåtarna är aktiva. Ja, jag går mot första ubåten. Oh, jag hörde dina raketer där. Shuru går in mot brinnande ubåt. Jag försöker ta en lite större dykvinkel här. Fan också, min angle of attack förrådade mig. Nej, nu är den borta. Vad fan, den försvann. Jävla spökbåtar igen. Nej, de är fortfarande kvar. Ja, jag ser också att den... Fan, ja. Jag går upp höjd igen. Varför jag går in mot den ena ubåten? Ja, okej, okay, jag ser. Jag ska, då ska jag bara skjuta alltså, för jag hade perfekt sikte. Tror du har slut på raketer? Oj, vem är det som ändå där ute? Det, jag ser en Viggen som är väldigt långt ut till havs. Det kan vara jag. Jag vänder tillbaka. Ja, du, det är ju luftvärn där borta, vet du. Alltså, är man på väg till Tumb så är det inte luftvärn där, men är man på väg mot Kresham så är det luftvärn där. Kresham var han. Ja, då är det väldigt mycket elakt. Ja, men nu har jag ubåt i sikte, ja. Förstått. Tror du att ta höjd och går in i spärrbana för eventuellt fientligt flyg? Han skippar också slut på raketer, så... Jag ligger på 3,500 här uppe och... Trafin har en omgång raketer kvar, ska se om man kan sänka den där ubåten. Gör så. Jag har slut. Försök sikta på den oskadade, därför att den som brinner kan inte dyka. Jag fattar. Så seriöst, blev det inga träffar på det där? Är det någon av er som har radarn igång? Ja, nej. Nej. Då har vi FM på ingående säkert. Jag har inget visuellt mot Kish. Frågan är vart de är i sådana fall. Är det någon som har vapen kvar? Svar nej. Puffin i Winchester. Shooter, två robot 24 men inte, ingenting utöver det. Om alla är Winchester så drar vi, drar vi hem. Skippy och så Winchester på raket. Jag fattat. Ja, går mot fyran. Shooter har obekräftat Viggen rakt framför sig. Går mot vederbönda. Skippy går mot fyran. Ja, fyran går mot fyran. Jag ser en Viggen som flärar ovanför vattnet. Ja, det var jag, den pep till där så att jag flärade ett tag, men sen släppte jag den. Ska den ihållande ton om man är låst? Jag bara tänker att du ska väl mer norrut om du ska till fyran och inte flyga österut. Nu ska vi se här. Norr. Ja, så är jag. Ja, precis. Det är Skippy jag har framför mig, men jag går mot fyran i alla fall. Nu går jag mot fyran, fart Mach 08. Du fäller en fackla för identifiering. Jag ser inte dig. Jag
Jag har två av er på min klockan tre. Vad har vi för höjd ungefär? Nu ska vi se. 3500 ungefär för min del. Ja, då ska stiga. DCS crashed. Nej. Nej. On till brytpunkt 4. Hur vill du gå mot brytpunkt 4, Maximil? 4 mil. För puffin till brytpunkt 4. Men ämnar vi gå tillbaka och ladda om eller flyga tillbaka? Då kan ju kanske Skippy ladda om redan. Vi kan ju pröva. Jag ser inga problem med det. Saken är den, det finns ju en möjlighet att fienden skickar upp flyg, tar en titt. Sen så när de inte ser någonting så sticker flyget tillbaka, men vi får se. Ja, jag startar. Nej, det kan jag inte. Så jävla ljus det är svårt att se. Jag har gått över till NAV tillsläge redan. Men solljuset kräver till. Jag ser någon som är på väg söder ut över vattnet. Men inte jag i alla fall. Inte jag heller. Nej, inte någon av oss. Jag flyger längs med kusten ungefär. Okej. Precis. Är någon av er som har radarn på? Jag. Nej. Ja. Eller det är ju tills radarn där. Ja, men. Jag har den på, men jag ligger ju främst i kön, så. Okej. Okay. Jag har en flygkontakt. Det måste vara någon av er som är på väg dyka nu, eller? Ja, det är Puffen. Det är Puffen. Jag är på väg ner. Jag ska försöka hitta var fanken flygfältet ligger någonstans. Ja, det är typ rakt fram. Rakt fram. Ja. Tror du passerar flygfältet nu, sväller fackla. Men du ligger bättre i höjd. Jag flyger ju bredvid för att komma in och landa från andra hållet. Jag står på taxivägen längst ner på... Ha landningsläget på nu och ta det lugnt. Ja, eftersom det är på. Jag ser fan inte ens flygfältet. Du passerar det just nu. Jag svänger in mot dig just nu och fäller facklor. Då följer ju bara mig, okej? Okay? Okej, okay, ska vi se. Men du borde ju ha det på din navigation, har du inte det? Ja, jag har det liksom rakt... Nej, vänta nu. Jag har passerat det. Jag har passerat det. Ja, det går nog bra. Du ser mig. Nålen ligger precis på, så det ska funka ändå. Jag svänger runt. Puffin, bekräfta att du ser mig för din flygningen. Upp vänster. Är negativt. Jag fäller facklor som bara galen. Ja, jag ser det. En rakt framför mig. Eller en rakt framför mig i alla fall. Du har fältet in klockan 3. Ja. Kommer runt snart här. Där, jag ser dina facklor. Vem är som går över flygbanan nu då? Jag passerar. Jag går in mot landning. Fyrverkeri! Ja. Ska du landa först alltså? Men du har inte bränsle emergency. Tanken var att jag skulle leda in Puffin. Ja, det går bra det här. Jag kommer runt ändå. Det kommer att funka. Tror jag i alla fall. Tror han, ja. Ja, precis. Marken reverserar. Skjuter av banan. Enfield 1-2, taxi to parking area. Jag går in i slutliga finalsvängen nu. Har jag landningstillstånd? Du har landningstillstånd. Jag har relativt bra med soppa ändå faktiskt. Jag kommer runt en sväng till. Okej. Till att landa ordentligt.
Vilken vart är du på väg? Jag vänder tillbaka nu, så att säga. Om den nu blir rätt. Ja, det här går bra. Det är inget problem. Request refueling. Jag tar omväg till tur, ja. Men jag tror den här killsbågen ligger ju värre 2 mil ut eller någonting. Det är ju... Yes, det går ju att få en kortare inflygning om man vill det. Ta ni och åk så länge, ni två. Och försök klara uppdraget. Shooter sticker iväg med en gång då. Ja, jag har banan i alla fall. Shooter går direkt mot B2. Ställ upp. Se bara till att hålla hyfsat ihop så ni inte kommer ifrån varandra ifall det blir jaktstrid. Jag har fattat. Shooter är på zon 1. Worst case scenario så samlas vi vid brytpunkt 2 då. Ja. Och ni andra, ni kan ju taxa och ställa er bakom mig. Jag står borta vid banänden. När ni kan, så att säga. Jag litar helt på Skippys förmåga i luftstriden, om det kommer så långt. Ja, han har väl redan bevisat sitt värde, va? Tror du ligger på militär fart mot brytpunkt 2? Brytpunkt 2 inlagt. Ja, vi svält på det. Jag tänker inte ens bemöda mig med att ta höjd, utan jag håller mig på nuvarande höjd. Det är uppfattat. Att ta höjd känns bara som det slösar tid i växtläget. Vi kan flyga runt i ens luftvärn kommer inte vara en faktor, eftersom ubåtarna vid det här laget borde väl ligga mycket längre ut till havs. Ja, precis. Och så har du hastighet. Ja, vi svälter, ja. Hastighet 4,4, Mach 5. Eller Mach 0,5. Mach 5. 0,5. Jag har lite svårt att hänga på då. 0,5 uppfattat. Era jokrar. Huffin står på taxibanan. Jag ska bara hämta min Blackburn. Yes, jag håller på att ladda om här så tankar så det tar en stund. Det är ingen fara. Can I get a ground speed check? Klassiker. Den storyn är så mycket bättre när man hör honom berätta den själv. Ja, ni har hört det i Fighter Pilots podcast, eller? Nej, jag har hört honom säga den... Jag har hört honom berätta den på en... Jag tror det måste vara inför publik. Alla vill höra den, liksom. Han berättar den väldigt bra också. Men det är också samma person som skulle göra en flyby på en flygplats och lyckas knäcka varenda fönster på flygplatsen. Nu verkar min punktering vara reparerad i alla fall. Nej, men det var väl en det var väl en F-104. Kanske, jag kommer faktiskt inte ihåg. Ja, det var, de skulle inviga en flygplats så, i var Ontario eller något sånt där, så kom, hade de en US Air Force F-104 som skulle göra en flyby och så krossade de alla rutorna, så det tog 2 år till innan de kunde komma igång. Bra jobbat. Men det är ju någon just nu också med någon Blackbird som skulle göra någon uppvisning eller flyby på någon, om det var inför ett gäng general eller vad det var, om det var i England tror jag. Så här, men så var det dimmigt så in i helvete, så liksom piloten såg inte banan förrän han var typ 10 meter över banan, när han bara backat, och då bara får han dra bara fullt. Så han bara full jävla EBK och bara brölar över hela landningsbanan. Så han är för att avgöra status på ubåtarna.
Fyra flygplan får klockan 10 kanske. Lågt under horisonten. Har det inte vi sett? Zero. Jag ser dem inte. Ja, vi kan inte till flygplan, men jag ser fyra stycken ligger på leden. Varför visuellt på er? Okej, säg om de börjar, säg om de börjar svänga åt vårt håll då också. Ja, jag försöker hålla kolla. Då går jag in och försöker få en ID på ubåtarna så länge. Ja. Okej, jag går ut i rak kurs mot brytpunkt 2. 5 grader stigning. Jag ser fortfarande inte flygplanen. Det oroar mig lite. Ligga... någon facklar. Airfix flight. Ja, ja nu. Okej, vi gör så här, Skippy. Jag går in först mot ubåtarna när vi har hittat dem. Slut för anfall. Du håller koll på om fiendens flygplan försöker att stoppa oss. Det är uppfattat. Det sagt så ser inte jag några ubåtar i hamnen, så det kan vara så att de har stuckit längre ut till havs. Ser något kanske ubåt din klockan 10 i havet där? Kan vara ubåt. Alla Airfix flight. En av er har radarn på, kan ni stänga av den? Ah, det enda jag ser klockan 10, det är tankfartyg, inte ubåtar. Okej, det är tankfartyg kan vara. Puffin har ställen ute. Fortfarande? Flygplanen verkar vika av nu, ser det ut som. Nu så. Tror du har inte visuellt på några ubåtar? Jag förstår varför det gnälldes. Du brukar... Du har kört om mig i mission. Så gott det går, men... Jag tryckte in Du kommer nog flyga rakt in i flygplanen just nu, så jag tryckte på G också. Rakt framför dig. Där, jag ser dem. Jag går in för ett anfall. Fortsätt spana efter ubåtarna. Ja, inte visuellt. Han är där framme. Jag facklar lite. Har vi riktigt jäkla tur så är det här, den här cap-gruppen. Eller Skippy, följ mig. Vi tar dem tillsammans, okej? Jag går in för robotanfall och vi hoppas på att de har dåligt med bränsle, okej? Ja. Och du. Splash Saber. Snyggt. Och du. De fäller tankar. Splash Saber, fick 2. Din tur, Skippy. Snyggt. Jag leker lockbete lite då. Japp, uppfattat. Tips är kanske att fälla lasten om du ska dogfightas. Han har, jag har en på mig. Eller är det du? Nej, det är en Saber. Okej, du får jättegärna ta honom. Ja, jag är på jakt efter honom. Gott så. Jag fäller facklor och håller koll. Tänk på att du har fartövertag också. Bra där! Exakt. Ta den sista nu, han är fortfarande, han var på väg mot Kirsch senast jag såg. Jag svänger runt. Jag har visuellt på honom, han är in mot land. Högt in mot land. Över sanddyn, lite över sanddynen av bergen. Jag visste. Gott, fortsätt så. Jag agerar roteman. Ja, det uppskattas. Inte för att jag har någonting att täcka dig med, men... Han kom mot mig. Ja, vi möter oss. Yes. Snyggt, grabbar. Oj,
jobbat. Tror du har tappat visuellt? Du behöver inte rapportera in din position om du har, om du fortfarande ser honom. Utan då brukar jag helt enkelt titta er. Vi möter varandra här. Hur fan tappar min last? Gör så. Jag skiter i det. Ta... Där, jag ser han är under dig nu. Jag försöker se om jag inte kan locka på honom mig istället. Jag fäller facklor. Ja, jag har tappat visuell. Jag fäller facklor. Han är typ rakt upp. Han går mot dig. Han passerar bakom dig. Där. Ja, så. Fällast har du nord på din högra sida. På... Ja, lastfäll. Ja, han går in bakom dig. Ja. Har du läge på honom, shooter? Ja, men inga robotar. Jag har bara attackraketer. Ah. Fällfacklor. Ja, jag skulle säga dyk ner mot vattnet. Jag ska se om jag inte kan skrämma iväg honom, men... Fan vet, liksom. Jag har tappat... Ah. 4 mil till brytpunkt 2. Han ligger tätt in till på dig. Bryt! Jag tror faktiskt att det är bättre att du helt enkelt försöker stiga och använda motorkraften bort för att komma bort från honom. Då försöker vi locka på honom på mig istället. Försök att dra honom in mot land, för nu kommer vi snart. Fan också, Skippy träffad. Helvete. Ledsen, Skippy. Jag går in mot land igen då. Jag lyckas skjuta ut mig i alla fall. Okej. Okay. Ja. Sista Sabern... jag vet inte om han går mot mig eller inte, men jag gör så här. Jag kör mina raketer mot sekundärmålet och sticker. Är fixed flightet på väg mot sekundärmålet så du kan... Jag har inte någon visuellt mot på ubåtarna, bara så att ni vet det. Men så du kan försöka sticka istället. Okej, okay, jag gör helt enkelt så. Jag har fortfarande rätt okej med bränsle. Så jag... Är fixed öka farten till 08. Är fixed flight, häng på. Vilken brytpunkt befinner ni er vid? Vi är 20 km från brytpunkt 2. Okej. Okay. Jag tror att Puffin, är du med? Puffin är med bakom er här. Jag har 23 km bakom mig. Jag har visuellt på er. Du kan ju se om du kan dra honom. Shooter, du kan ju se om du kan dra Sabern mot oss. Eller så kan jag dra honom mot luftvärnet på... Pump. Ja. Vi får se. Jag glömde ladda Robot 24, så att det är Airfix och... Puffin, jag vet inte om han fortfarande försöker... gå mot mig, men jag tror att jag har tumb där borta i av. Yes, jag gör så. Jag går helt enkelt mot tumb och försöker jag... Tumb ligger inte sådär jättelångt bort. Och dessutom så kanske jag får syn på ubåtarna längs vägen, vem vet. Nej, han verkar ha gett upp. Han sticker åt andra hållet. Han sticker tillbaka till Kish. Han har fått nog. Nej, men se där, jag har hittat ubåtarna. Ja. Bra. Och här fick gå ut mot målområdet. Ja, tyvärr, där hade vi någon som ligger i formation också. Snyggt. Farten lite granna, går ut på rak kurs. Da. Varför bryter han mot B3 också? Vad är din bränslestatus, Puffin? 5%.
säg 70. 70? Mm. Ja, du tog ingen, du fyllde inte tanken när du stod på backen, va? Jo. Eller fyllde inte, fyllde han inte extra tanken, eller? Nej, han gör inte det automatiskt, man får ta bort den och sätta tillbaka den igen. Okej. Okay. Ja, ryker från ubåtarna, skjuter. Jag skjuter på ubåtarna. Ja, men det ryker. Ja, han träffar. Okej, okay. Det syns inte på min skärm, men bra det. Nej, okej. Okay. Jag går in mot den andra ubåten med resten av raketerna då. Alltså. Om vi åtminstone har bekräftade skador på ubåtarna så kan de ju inte dyka och då kommer de mot vettigt land. 5 mil till mål. Men vi siktar på att ta... Vi siktar på helikopterna, ja. Okej. Okay. Gör så. Ser eld från den andra ubåten också. Bekräftat. Shooter återgår mot... han brinner, men han verkar inte vara sänkt, så... Men då har vi åtminstone skador på båda ubåtarna. Vision Airfix, vad hade ni för, vad heter det, höjd just nu ungefär? 3920 meter. Tornet här, Shooter, inkommande på Fangal. Fart ungefär 750. Det är taget, det är exakt så. Nåväl, jag plockar i alla fall tillbaka raketkapslarna. De får folk behålla. Listen, Shooter, det var ju du och jag som pratade om den där, vi pratade om Division. Jag såg att du fick iväg din klocka där för någon, till någon. Ja, för 300. Ja, inte riktigt vad jag ville ha för den, men alltså, jag använder den ju inte. Nej. Den här landningen kommer bli som den förra, lite väl drastisk. Fackerpodden är ganska tung ändå. Det är många facklor i den. Ja, nu är den tom, men den är tung i sig. Det fanns 270 facklor i den! Hur kan den vara ja, tom? Ja, men han startade ju med och tömde dem redan på startbanan ju. Ja. Alltså, ändå! Reversator är igång. Er angle of attack. Jag har i alla fall 45% bränsle, så nu kan jag lalla runt. Så får en perfekt landning. Kör du på banan?